Hallå eller? Trevligt att ses. Det är jag igen. Jättekul. Nu åker vi. Vart ska vi? Jag vet inte. Vi är tillbaka. En vecka senare. Trevligt. Oss nice. Hoppas ni har väntat. Hej. Upgrade complete på den här. Upgrade complete. Your building is complete. I guess today is Tarkov time. Let's load right into it. Interchange. I'm not going to change my underpants. Yeah, hope y'all had a great week. Very epic. Had a great time. G8. Escape from Tarkov. Never done before. Gang shit. Yeah. Jag har quest på Interchange. Jag ska döda 25 scavs. Jag har dödat 13 hittills, tror jag. Är det något mer? Men jag kommer inte ihåg vad det är riktigt. Men det är döda scavs. Det är ofta så det går. Kolla, nu spanar vi här. Jag vet inte vad det är. Let's go. 2 seconds later. Ingen aning vart jag går. Här är tälten. Är det under Idea? Ja, jag är under Goshen. Fairly sure. Under Goshen. Jag lär inte gå ut förresten. Jag bara titta. Lugn, okej? Okay? Såg jag någon där? Kan ha gjort det. Det kan vara rutan på bilen också jag såg. I'm not sure. Då. Troligtvis var det. Oh. Okej, okay, don't drop a power station. Jag går upp bakom dem. Like a sneaky marine of doom. Det är ett hål. Hole in the wall. Exciting things. Genomträda det här hålet. Penetration. Kiba. Larmet går. Jag lär inte gå upp där. Spontant känner jag bara det. Så vi tajmar varandra, det är bra. Precis som man vill ha det. Bam, bam, bam. Okej, okay. 036. Could be people up here. I'm not saying it is, but it could be people up here. Här kan vi köra en liten mysig loot run med den här skallen. Silence at shotgun. Here he now is. There he is. Bitch. Oh, get fucked, bitch. I'll take that. Don't mind if I do. Det fan inte dog. Det fan bara... Ja, det är klart jag fick han. Det är jag som sköt han. Jag tror det. Eller så ligger han och fake dör. Den där killen är död alltså. Oh, thank you bro. Oh, yes. Thank you bro. Vissa killar har fett stuff som fuck. Men I kinda like this A-class spel. De har ju nerfat det här spelet. De har gjort det ganska enkelt. Så jag är inte alls förvånad över det här. Hur det slutade. Okej.
tillbaka. Run away. Okay. Escape time. Say hello to my little friend. Scouts checkpoints, administration gate. Is it raid? Opportunities unlock if you're good. Is this for me? Is for me? Alex, check this. Jag dog. Right. Du var skjuten av handen. Alltså. Då är de där. Oh, kolla. 5-7. 5-7 är nice. Fan, det är tunga bulor också. Av mig själv. Igår. Ja. Jag trodde det var en shallowboy. Jag var beredd. Det var bara vanlig skam. No way is there. 40k. Han dog säkert inte. Jag var så jävla inställd på att det var en savotskoj. Så jag bara, nice här. Han kommer vara här. Sen satt och sa att det dog jag själv. Jag bara, ajt, han är här. Han är, jag känner det här. Så var det inte det. Men jag kände så här, nu är det redan börjat så nu kan jag lika gärna sluta. Det är bra, man får recoil. Good to have. Pengar är inga problem hos mig, som du ser. Den som spar, han har. What? Hallå? Jag tror han är kvar här. Bitch. Hola at me. Oj. Det var skönt man inte har råkat ut för den där. Ja. Han var riktigt stoppad av mig. Och kolla, han sitter ju på feta things ju. Wow. Hold up. Oh. What? Han mår inte bra nu. Han bara, fan! Det var bra av mig, inte av han. Hörde jag någon här ute? Ja, det gjorde jag också. Fuck det där. Got him. Vad gör jag? Klock is 10:20. Deploying. Jadoink. Let's start the rush. Boop.
Om han inte laggar så kallas jag Josef. What the fuck? Han dog bakom väggen. Easy. Kolla, jag säger, jag ska inte behöva en väska. Ska jag det till? Kolla, han kom in och skulle... Han skulle förstöra den här mapen. Men jag kom först. Deldo... Åh, jag har inga skott med mig. Hallå? Har mitt cross här? Varför ser jag ingenting? Det här spelet får mig att höra grejer som inte finns. Easy! Easy game! Extraction in 3, 2, 1, let's go! Yahoo!